Hola amigos! Ja, det är väl kanske första gången att jag lager två videoblogger på samma dag. Men sån är det av och till. Jag gick egentligen upp bara på här till Aludae som jag sitter nu. Aludae heter det väl gärna. Bara för att så rätt så lätt höra om det skulle vara en föreställning som sker en god föreställning. Och det ska det vara på lördag. Här är plakaten. Men så hade de också sålt lite bilder. Så jag tänkte att jag skulle visa någon av de nya. Ja, detta är alltså Café Bar Aludae. Jag har ju visat den utställningen här i en egen stor videopresentation. Så har de sålt någon bilder och så har det kommit upp några nya. Och det ena här syns jag var värd att visa. Man brukar några sekunder på det. Det är tydligen konstnär som har grejer på att bruka penseln. Kanske det är lite Kodak-kunst, men ska man se. Man kan ju se på dessa här andra som så vi har visat förr då. Nej, det är inte helt Kodak-kunst. Det är lite bättre än det. Detta här är också ett bild som är hängt upp som ersättning för ett av de som är sålt. Det är en sån... Ja, det är mer än Kodak. Det är mer än Kodak. På sig hem är Kodak. Någon som husker det. Ingen tar bilden på film nu. Detta är också ett bild som inte har varit presenterat för. Se. Det er ikke så mye folk her i kveld. På lørdag så skal det være en forestilling her som er verdt å se. Skal vi se. Vi får jo få med oss et par av de andre bildene. Og han oppi der. Se, dette synes jeg er et veldig bra bilde. Av par Gisontibus av Paris. Men jeg synes det er litt feil beskåp. Sånn som det synes jeg det er mye bedre. Men hva vet jeg? Jeg er kunstner. Jo, jeg er vel det. Jeg er performancekunstner. Det er ikke så mange som forstår det at videobloggen faktisk er performance. Jeg tror Paco der. Jeg tror han forstår det. Ja, på lørdag så skal det i hvert fall være en forestilling her. Den begynner klokka 13.30. Det er sikkert verdt å få med seg. Jeg vil tro det. Ja. Gjelder å ikke dumpe bort for mange folk. Nei, Aludae er en veldig, veldig bra plass. Det var altså navnet på 5. legionen. Litt tidligere i dag så var vi på Easy Appealy. Der hadde de selvfølgelig TV-en på. Skulle jo bare mangle. Det er typisk spansk å ha TV-en på i en bar. Det var Real Madrid som møtte Valencia. Om jeg er interessert i det? Nei, ikke i det hele tatt. Jeg synes det er noe av det kjedeligste og minst interessante jeg vet om. Det er fotball. Men hvis du ser på stemningen her. Du vet. Det er jo sånne Real Madrid fans her. Og
Det så ikke ut som det gikk så bra for Real Madrid. Jeg liker Easy og Peely. Jeg liker ikke fotball. Bare se på stemningen, se hvor trist det ser ut. Junto a la línea de fondo.
Ja, og så med pause så leder Valencia over Real Madrid. Hva resultatet ble? Jeg har ikke anelse, og jeg må si drite I det. Men hvis du I Merida, så stikk innom Aludai på lørdag og få med deg denne forestillingen. Ja, da vil jeg bare si, ha en riktig, riktig god kveld.